Idag meddelades domen mot en man som i april förra året mördade sin sambo, en kvinna i 20-årsåldern, i en lägenhet i Nacka utanför Stockholm. Kvinnan hade varit mamma i bara några veckor innan hon mördades av sin 24-årige sambo. Och idag så meddelade tingsrätten att Ruben Appelbom döms till livstidsfängelse. Det var vid 19-tiden den 15 april i fjol som polisen larmades till ett radhusområde i Älta söder om Stockholm. Misstankarna riktades snabbt mot den då 23-årige sambon som befann sig i bostaden och själv hade larmat polisen till adressen. Enligt utredningen hade 23-åringen, som i sin ungdom spelat fotboll på elitnivå, hotat kvinnan med vad som skulle kunna hända om hon gjorde slut. 23-åringen har själv uppgett att han känt en stress till följd av föräldraskapet, studier och arbete. Och den unga mamman mördades med 33 stycken knivhugg, de flesta mot halsen och nacken. Mannen ifrågasätter inte att han orsakat offrets död, men uppger att han inte minns något av händelseförloppet. Han nekar också till brott.